Clearface och 8 Gloria Victis. Vi har då 7 ekipage samlade bakom startbilen. De har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V5-inledningen. Snabb ut nummer 4, Fraternity Party, som tar ledningen följd av favoriten 1, Nino Cougar. Framåt först i andra spår, nummer 2, Caddy Eagle. Där bakom i andra utvändigt, nummer 5, Midnight Hall. Det ser ut som vi är på väg att få ledarskift ur den första svängen. 2, Caddy Eagle har tagit över följd av 4, Fraternity Party. Tredje invändigt då för 1, Nino Cougar. Först i andra spår, nummer 5, Midnight Hall, halvvarvet på 15,3. Fjärde invändigt 9, Mr. Shimmer, andra utvändigt 7, Ågårds Ludde, sist på innerspår 3, Trade East. Mindre än 2 varv kvar till mål med nummer 2, Caddy Eagle i ledningen, 5, Midnight Hall utvändigt i rygg på ledaren, 4, Fraternity Party. Andra utvändigt 7, Ågårds Ludde, tredje invändigt 1, Nino Cougar. Så backas nummer 9, Mr. Shimmer, ut som 3 i andra spår, sist invändigt 3, Trade East. Halva längdens ledning för nummer 2, Caddy East, när vi strax passerar varvet, gör det på 16,3. Utvändigt ledaren 5, Midnight Hall i rygg på ledaren 4, Fraternity Party. Andra utvändigt 7, Ågårds Ludde, tredje invändigt 1, Nino Cougar. Tredje utvändigt 9, Mr. Shimmer. Fjärde invändigt 3, Trade East. Drygt 1200 meter kvar av V5-inledningen. Strax kommer de för passering 1500 meter. Med nummer 2, Caddy Eagle i ledningen. 5, Midnight Hall på utsidan. 1500 meter efter kilometertiden 15,4. 2, Caddy Eagle ut på slutrundan. Har 5, Midnight Hall utvändigt rygg på ledaren. 4, Fraternity Party. Andra utvändigt 7, Ågårds Ludde. Tredje invändigt 1, Nino Cougar. Tredje utvändigt 9, Mr. Shimmer. Sist på innern 3, Trade East. Så ser fältet ut när vi har dem ut på den sista bortre. Nu är det 800 meter kvar av V5s första avdelning. Halva längdens ledning för 2, Caddy Eagle. 5, Midnight Hall finns utvändigt. Där bakom följer på innerspår 4, Fraternity Party. I andra spår 7, Ågårds Ludde. 2 varv på 15,3. Tredje utvändigt 9, Mr. Shimmer, fast i tredje invändigt 1, Nino Cougar. Attack i tredje spår nu från 7, Ågårds Ludde, får med sig 9, Mr. Shimmer i spåren. Men det är 2, Caddy Eagle som leder. När vi har 350 meter kvar av V5-inledningen, 2, Caddy Eagle leder. Här kommer 7, Ågårds Ludde via tredje spår. Där bakom också via spåren 9, Mr. Shimmer och 1, Nino Cougar som har kommit ut i banan. Det är 7, Ågårds Ludde som kopplar ett litet grepp med mindre än 200 meter kvar. Men här kommer 9, Mr. Shimmer. 7, Ågårds Ludde, 9, Mr. Shimmer, sida vid sida. 50 meter till linjen. Grepp för 7, Ågårds Ludde.
Resultat lopp 4 V5-1. Här segrade nummer 7 Ågårds Ludde och Anders Svanstedt. Före 9 Mr. Shimmer Thomas Hurberg och 3 blev nummer 4 Fraternity Party Erik Berglöf. Ordningsföljd 7-9-4. Segrande Ågårds Ludde är uppfödd av Rune Sjönborg i Bottnaryd. Ägd av stall Ågården, tränad av Åke Svanstedt, körd av Anders Svanstedt. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Ja, då står vi alltså i vinnarcirkeln med Anders Svanstedt som vinner med Ågårds Ludde. Första årssegern, kände du att det var dags nu? Ja, han har gått bra hela året faktiskt, men ja, han har inte fått sätta pricken över hit, men det fick han idag. Andra utvändigt, beskriv för oss, det satt du ganska nöjd antar jag? Ja, jag fick ett perfekt lopp då, men jag kände väl att det var Thomas Hurberg emot mig där då, och han fick en rätt så fin sista sväng fick han ju, men och jag var faktiskt slagen 200 kvar också, men han är som Rocky Balboa den här. Han ligger för räkning ett par gånger, men han reser sig bara och ger sig in i striderna. Härligt. Vi har ju Åbys stora pris här 21 september. Jag vet, du är inte så gammal ännu, men finns det något härligt Åbys stora prisminne där hemma och för dig? Ja, jag tycker de här hitloppen som har varit är otroligt fräcka att se på. Alltså, ja, inget speciellt som jag kan ta fram, men jag tycker att när det blir hitlopp så där och två grymma hästar strider sida vid sida, det är fräckt. Härligt, stort grattis. Tack så då. Vi gratulerar alltså ägarna till Ågårds Ludde och körsven Anders Svanstedt. Segreflering lopp 4, V5-1. Här kommer Ågårds Ludde, tränad av Åke Svanstedt, körd av Anders Svanstedt.